Okej, okay, 1358 och uh, matematik 2 vc Vux 5109. Jag ska försöka uh, lösa A-bara-frågan. Fråga A. Okej. Okay. är ser en uh, ekonsystem med X, Y, Z och sen uh, det finns A och B i nästan varenda... Ja, i varenda. Vi skulle motivera att vi kan hitta en uh, giltiga, giltiga värden för A och B så att ekonsystemet för lösningen som vi får i A. Alltså x är lika med negativ 7, y är lika med 3, z är lika med negativt 3. Så om vi börjar med att använda ettan. Då. Vi tittar på ettan. Vi ska använda den. Vi sätter in lösningen. Lösningen är x är negativ 7. Där. Minus a. Multiplicera med 3. I är 3. Och där är vi med. Z är negativ 3. Och det är lika med negativ 22. Som ni ser. Negativ 7. Och negativ 3 blir det negativ 10. So minus 3A är lika med negativ 22. A där har vi med 10 vi Så so får vi noll där, är 3A är lika med negativ 12. De där har vi med negativ 3, där med 3. Så so får vi A är lika med 4. Så so har vi här A nu, skriver jag här. A är lika med 4. Om vi tittar på tvåan då. Tåan så har vi x är fortfarande negativ 7. Sen är vi här plus. A är 4 multipliceraren med 3 som är i plus b multiplicerat med z som är negativt 3 är lika med negativt 1. Så vi har negativ 7 och 12, så vi har, äh, vi har positiv 5 minus 3b blir det, är lika med negativt 1. Så att minus 5 där, minus 5 där, så har vi den här 0, 3b, är lika med negativ 6. har vi med negativt 3, har vi med 3. B är lika med 2. Så har vi B är lika med 2. 3 är som en kontroll, alltså den här, om vi kallar... Om vi döper dem igen, förlåt, jag har inte döpt dem. Om vi döper den här till 1, till tvåan och trean så att trean är en, som en kontroll för, för den vi har fått. Så ska vi kolla. Så vi skulle säga så här. Eh, Vänsterled först och sen högerled. Ska vi fråga oss minus sju, alltså x som är minus sju plus tre multiplicerar med y som är tre. Plus b multiplicerar med. Aha. B vet vi redan. Det är 2 multiplicerar med negativ 3. Är lika med. Jag skulle det vara lika med? Negativ 4 då. Därför negativ a. A är 4. Så negativ 4. Så negativ 7 plus 9 minus 6 är det lika med negativ 4. Eh, vad blir den då? Negativ 13 minus är plus 9 det är negativ 4. Det är lika med negativ 4. Så svar i A är ja. Som vi fick A är lika med fyra och B är lika med två. De är giltiga.